Rolf gick ner på Mora sent en lördag kväll. Han ville bara ha roligt, men istället fick han en smäll. Ni kan säkert gissa vem som slog han utan vidare. Jo, det var en sån där jävla skejtare. Jävla skejtare. Jävla skejtare. Det spelar ingen roll om du går ner till polisstation.